I den här uppgiften så ska jag bestämma vilken funktion som beskrivs av den här värdetabellen. Och I A-uppgiften så ser jag det att om x är 0 så är y 10, om x är 1 så är y 20 och Så vidare. Så för varje steg som x ökar så ökar y med 20. Och det är typiskt för ett linjärt samband. Och då är... är m-värdet 10 eftersom att y är 0 här så är m-värdet 10. och Den ökar med 10 steg när x ökar ett steg alltså är k-värdet 10. Så den här räta linjen, räta linjen har ekvationen y är lika med 10 stycken x plus 10. I b-uppgiften så ser jag här att startvärdet är återigen 10. Och När jag går från 0 till 1, alltså när x värdet ökar från 0 till 1, så fördubblas funktionens värde, alltså då fördubblas y, från 10 till 20. Och När jag går från 1 till 2 så ser jag att y värdet fördubblas igen. Och När jag går från 2 till 3 så fördubblas y värdet och från 3 till 4 så fördubblas det. där. Så det verkar som 20. Det är detsamma som jag skriver här 20. Det är detsamma som 10 multiplicerat med 2. och 40 det är detsamma som det jag hade här. 10 multiplicerat med 2 och så sen skulle jag multiplicera med 2 igen. och 80, det är detsamma som 40 multiplicerat med 2, alltså 10 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 och så vidare neråt. här. Så jag ser att den här funktionen ser ut på ett lite annorlunda sätt. Den kommer att se ut så här. Y är lika med ett startvärde 10 multiplicerat med den här faktorn 2 upphöjt till x värdet. upphöjt till x. För då kommer den här funktionens värde att också bli 10 när x är lika med 0. 2 upphöjt till 0 är 1. 1 multiplicerat med 10 är 10. Så sådär ser funktionen ut i B.